ordentligt ihjälslagna ska ni vara. I vanlig ordning så i dessa tider så är vi på Autosport International här i Birmingham. Vi har ju varit här nu 3 gånger. Det här är ju 3:e gången. Ja, vi var här förra året. Nu är vi här igen 2024. Precis. Förra året vi var här då fick ju NukedPolo en sponsor. Ja, då Haltech. landade vi ju Haltech. Och det är vi evigt tacksamma för det är en ganska stor post som vi inte behövde helt plötsligt kanske punga ut med egna pengar om man säger så. Skämt åsido. Men förra året så tyckte vi att det var en ganska bra mässa. Men vi hade en lite önskan om att det skulle kanske vara lite bättre. Och det hoppas vi till att det här året, att de grejerna går i uppfyllelse. Vi hoppas på kanske se lite mer racebilar och lite sådana här goda grejer. I takt då med att det finns antagligen rätt schyssta leverantörer och titta på vad de har att erbjuda inför 2024. Det fanns ju en del förra året. Men här är något nytt, för här står det engineering. Ja. Så det är något nytt kanske. Det är nog någon annan grej här, men där borta där. Vi kommer springa runt här lite här och var och titta lite. Men det vi primärt kommer nog att titta på, om vi nu ska titta efter någon aktör som vi börjar på jakt efter, så är det ju faktiskt för stötdämpare. Det var vi ju lite på jakt efter sist, men vi landade inget riktigt bra. Vi fick ingen bra kläm där. Så vi kommer att försöka jaga en aktör som vi kanske går härifrån med den här gången. Vi får se. Och sen så ska vi bara kolla på alla möjliga fräna grejer bara. Ja, alltså initialt så är ju det här för skoj. Det är tjo och kim. Det är tjo och kim, Annikim. Ja. Nej, det är ingen idé att köta mer, utan vi brassar in här och så ser vi vad som har att erbjudas. Vi får ju... Vi bara gå på men vi får ju lägga upp någon god... men vad fan det... Ja, där står det race. Ja, men då är vi här. Men vi går neråt så, eller? AP Racing och gubben. Ja, men du, AP Racing. Vad fan är det? Det måste vara en klibba, fattar du det? 2, 3, 4, allting handlar om klibberier. Det är en V12. Ja. Så det är dubbla hålen. Så det är 2 stockar på varje etapp. Precis. Kolla, den här, det var den här stod vi och klämde på sist. Den en långe. stock där och en stock där. Eller hur går de inte? Alltså, nej, men de sitter så. Jo, men står de inte... Jo, de ligger ju mot varandra. De ligger mot varandra. Det är ju så, cylindrarna är ju förskjutna på V-motorer så. Där. Lite. Kolla den. För att det ser ut så på alla. Ja, men du! Så bred jävla lillande. Fan vad lång den var i tiden. Men man blir ju glad, vet du, när man tittar på... Ja, det är goda alltså, grejer. Det är ingen skit. Här är sådana långa då. Och det var det som jag sa till David. Då kör de dem genom hela toppen och så ner genom ramlagren. Så att istället för att det är gänger så är det liksom du bultar ihop allt i ett paket. En och samma. Det är sånt Mr. Krille håller på med. Mr. Krille! Gillar lite. Kolla den. Low profile. Hur fan löser de med det? Så jävla god low profil. Det här är gött. Billetblock och grejer. Vet man blir glad. Sånt här blir jag glad. Ja, men det blir man. Men det är lite så goda. Känn på den. Känn på den. Den är god. Den är helt jävla viktlös. Här har vi ett sånt billetfräsblock också. Det är inte fel. Det. Kolla. Sånt här blir man också glad av. Alltså jag älskar sånt här. Kolla. Det blir sån... man kan stå här och... Och så är det sån foderkassett här bara. Jajamän. Sån kassett du stoppar i med cylindrarna. Så även om du kör sönder cylindern också. Det är bara byta sliv. Byta slivs. De är goda. Kolla de topplackarna. Sleeves rolled up. I am impressed by this. O-ring. Ja, O-ring. De har ingen... de har ingen topplackspackning, bara O-ring så. Men de kör ju inte gummi antagligen. Nej, de kör något lite bättre. Vi har fått fäste här hos Arrow och ARP. De gör en collab inför deras 50-årsfirande som de har i år. Så att de ska visa oss lite grann hur det fungerar med att torque-dra sina bultar gentemot att du ska stretch-dra dem. Så vi kommer gå igenom de här grejerna tillsammans här med de här pojkarna. Så att vi får gå över på engelska nu. Ja, och direkt fick vi skit för att vi torkar bultarna, för det gör ju typ alla. Och vi so guys, can you tell us quick what
we are going to do in this stage here? And what's the benefits? So we're celebrating our 50th year, and we wanted to kick off with some demonstrations. What we're trying to do is educate customers on the importance of stretching in a connecting rod bolt versus torquing in. Torquing in is seen as the lazy method. Stretching in is the accurate method. Okay, but it's fit and forget. It's a very robust method. It's a lot more user friendly as well. You just need the right equipment to do it. So we're doing this in association with ARP. We're lead technical for ARP on some of the rod bolt development side. So that's really important, and it's a great collaboration to have. And yeah, we can run the demonstration if that's good for you. Yes, we want to see this. Yes, because we are the lazy boys that talking them. Well, talking. Any more questions first before I hand over to Lawrence? We can do the demonstration, and we can maybe talk about the products and how you do the cranks and everything that afterwards. Yeah, sure. First of all, find 10 Newton meters with a normal torque wrench. Yeah. Get your normal wrench and a stretch gauge. Yes, gauge. Turn that on. Make sure you loosen the bolt. Make sure it's nicely in there. Connect the stretch gauge. Find the 0, and then just stretch it up to your desired stretch. So for now, we're going to go to 40 thou. Nice. And there you go. That's pretty much as simple as that for the stretch. That's quick and easy. That's really simple. But we've probably got over 30 different types of bolts. The bolt lettering is designated on the rod markings with our hardware, and then the user can go along, cross-reference the rod markings, and he's got all the details on the bolt. So you've got the part number, you've got the material, you've got the thread, you've got the underhead length, and then you've got the stretch figures required. So that's recommended stretch there, yes. And that's all done using our Molly lube that we're giving away in the tins, which is a... I will take one. You can take one. We've got more than that for you to take away. Ooh, nice. I have one question, quite silly question. How many times are you going to stiffen this bolt on this exhibition? How many times are you estimating? So we have to replace that. We're taking this to, where are we taking this to, Lawrence? 40 thou. So we're taking this to 40 thou. So that's a lot under where we would normally go with a final bolt installation, to make sure we don't have any issues with the hardware when we're doing it several times. But if you're stretching in the bolt, you will not need to, you can check the bolt afterwards to see if it's gone overstretch, and therefore you know if the bolt's good to go again. So that's a real key advantage of using the stretch method. Yeah, because it's a measurement. You can check if the bolt is good to go again, or if you need to change the hardware out if something's happened in the internals. So when I think about Arrow as a brand, it's one of those brands on the higher up in the scale. When you do these types of products, how do you take in which products you're going to do products to, if you know what I mean? When you design a crank or something, when you look at all of the engines that is in the business, how do you take out the engines that you want to do parts to? It's when you have a desire for parts from customers, or do you think that maybe this product will go good against our clients? How do you think when you're doing products? Yeah, so that's really a sort of sales question. What I always say is we're experts in the products, and we rely on people like yourselves to be experts in the applications, and we collaborate on that basis to make sure we're coordinating the right products for the marketplace. And we let our distributors and our very valued customers dictate which parts that we're doing for stock. But the short answer is we do everything. So we do everything from 1 to hundreds. So any customer inquiry that we have, we take in seriously, and we go through the process like we do with every product. So every product's been through the same process, regardless of quantity, regardless of application, where needed. If we look at your stock parts or products, as in our case, we are building a Volvo white engine from the early 2000s, so it's like a 0001 type of engine. Do you have those types of cranks in stock, or is it if you have do custom? Yeah, I mean, we have a vast number of components in our stock catalogue. Again, a lot of them derive from whatever's moved in the different markets that we're doing. We're not great at tracking the applications, but with the thousands of designs that we've done,
done, we definitely have something on record that we've done, and if we don't have it on the shelf, then it goes down the custom route. So our first point is to indicate whether we're going to be sort of looking at a stock item or sort of custom item and sort of go from there. But the lead time is the only issue, because obviously one's ready available, the other one will go through the same process and be ready 16 weeks later. When it comes to the materialing, how do you proceed and really take out the best material for the application? How do you think when it comes to that part? Yeah, so across the products that we use, we have a premium nitriding steel that we use as standard for our crankshafts. It's procured in Western Europe. We have full control over that material, so we issue to the mills, and we give the recipe, and we get it in, we cut it associate and control it that way. So to answer your question, and then we've got levels that we can go up. So on the aerospace side, we've got other aerospace grade materials that we can use, very expensive materials, but we have a whole catalogue of materials that we can do from. But that's part of the design process. 90% of our product will go through with our standard stuff. Where top end customers designate that they would like a different material, we utilize that and procure associates. So yeah, hopefully that answers the question. Yeah, of course. Last question. Why should you choose Arrow instead of other brands there is on the market? Well, we're celebrating our 50th year. We've had 50 years of innovation across the way, and it's really hard to compare to other people in the marketplace, because we're specialists in sort of ourselves. But a lot of the time, it's the customer service that you get start to end. We're a fit and forget solution. So really, if you want that peace of mind for a premium product, then sort of coming to us is that way to go. Well, thank you very much, Tom, for your answers. Okay, no worries, thank you. Det här är liksom, det blir lite ballare än så här. Xtract är typ det bästa som finns. Fan är det här för jävla planetväxel? Men det är inte den här jävla elmotorn då? Ja, men det är för fan bara driv. Jo, det är den. Integrated lightweight, just det. Ja, det är det ju. 425 Newton. 425 Newton. Fan vad sjukt. Jag sa det förra gången, men jag älskar ju alla de här ytorna, vet du. Det är så jävla nice. Jo, men det var ju då du frågade, är det för att man ska se lättare oljeläckage? Då sa han, våra lådor läcker inte. Yeah, obviously they don't leak. Yeah, obviously, it's an Xtract. Har du kört på den drivaxeln, David? Men det är sån såbaxel. Känt på den? Den är... Alltså är det en sån specialare eller? Men sluta nu. Ja. Kolla det. Den är ihålig. Och sen har stopp i ena änden. Och så känner jag det är sådana nålager. Så de är så frictionless. Här är de gubbarna. Här är ju... Goa då. Jävlar vad goa lager. Där är det ju. Jävlar sicket upside down-ben. Ja. Dra åt helvete. Kolla, den spinnen mot och lekt skojar med det. Jösses. Där är den. Den här har inte jag sett i verkligheten. Har de suspensions alltså? Ja, tydligen. Vad fan är detta? Gearbox and dampeners. Den här är coolt ändå. Den här är ju fet. Har ni bara missat den? Ja, men vi är på lådorna nu. Här, David. Det var nice. Här är det tryckluftsväxling nu. Ja, där är det. Fan vad gott. Kolla där hur den flyttar dogg. Ja, där är dogg. Så jävla. Den flyttar doggar. Fan vad gott. Det är ju tryckluft. Nej, alltså den är fan, så jävla jag måste känna. Det är helt jävla galet. Visst, nu är den förvisso momentlös, men du. Det är instant alltså. Fattar du eller? Så här rapp är inte 8 HP. Så kan vi säga. Nej, det är den inte. Jävlar vad gott. Nej, du vet. Hur får man i backen då? Ja, går det att snurra eller? Nej. Nej, fan också. Nej, det är fast stock. De har bara för kulissens skull. Men det är bara för att de har satt doggarna perfekt. Rätt, så att den kan göra igenom. För att annars kan den inte det när den står still. Det är därför jag säger det. Det går lite för fort för egentligen, tror jag. Ja, den flyttar ju hela doggringen. Precis. Om du inte trycker nu då.
Du ser. Den connectar. Den flyttar ju den dit och då connectar den det drevet. Flyttar ju bara dem så precis. Där du sätter den så blir det ut. Där du sätter den, då används det drevet. Det snurrar bara fritt. Så den byter bara utveckling. Precis, den byter drev som den använder. Helt enkelt. Det är god feeling. Ja, det var riktigt god. Det är god trumma här. Är det. Den är god. Ja, det är sjukt. Det är helt galet. Det är ju den lösningen man egentligen vill ha. Det är den man vill ha. Men den är inte helt servicelös. Nej, den är inte helt servicelös. Men du, de har oljespritser på Ja. Oljesprut på dreven så. Ja, så att det alltid finns olja. Den ska inte bara ligga och bada i någon skvalp, utan här ska vi sprutta. Han har ju olika bilar för olika tävlingar och sånt. Ja, det fattar jag. När han kör i Formula Drift så åker han ju med... Det är ju RTR han åker med där. Precis, han åker ju på den. Ja, och så... han har ju åkt i olika team i DMEC och sånt. Nu är han inte med i DMEC, han var ju där ihop med Piotr. Han åkte ju här. Ja, men han körde ju Formula Drift istället. Ja, men då först så körde de ju S15. Men den här bilen, han har ju alltid gillat RX7. Så han har ju byggt en version 2 nu. Med en sån riktig fräck fräne-hasse-vankel i. Jag vet inte vilka det är som gör dem. Det är de som är typ bäst på det. Jag tror de heter typ RPE eller något. Jag ska låta det vara osagt. Nya Zeeland eller? Nej, jag vet inte. Men den är helt jävla galen i alla fall. Jag tror att det är en 5-rotor. Eller 3-rotor tror jag det är. Ja, där är manuellt. Det är också gott. Du är på... Han är på baksidan nu, Livet. Ja, jag är inne här. Asfett i alla fall. Bakom kulisserna. H-mönstrad doggylåda. Måste ta ett kort på den här bilen. Den är ju asfet. Ja, den var inte connectad. Är det dogbox? Nej, det är en dogbox fast en vanlig H-mönstrad. Den här är ju up and running på riktigt. Kolla här David. Här ser du sprutbilderna hur det ser ut. På riktigt. Vad är det för... Se om vi kan få filma lite här. Det är gött med dusch där. Ja, helvete vad det såsar på där. Det är en sån testbänk så kan du mäta då. Kolla den då. Där har du så. Där har du gött sås. Helvete vad så. Det ser ut så här om du skickar en spridare på service. Så skjuter de ett visst antal sekunder, en dieselmängd, så mäter de flytglas och så tittar man och så plockar man isär dem. Och... Kan du köra duty cycle här? Jag undrar om det är det här som är igång eller? De kör ju det nu på något sätt. 13,8 volt, 10 millisekunder, 50% duty cycle. Det går på halvfart. Ja, sprida. Ja, de kan... när det är fullt då. Alltså där är stora spridare kan jag säga. Det är det. Så mycket duschar det inte. Verkligen inte. Nice. Fränt. Men kolla det upp och ner på. Ja. Här är riktiga grejer. Ser du att det är sån? Det här är next level kolfibergrejer. Ser du det? När den får sån. Det blir så jävla små nätta grejer vet du, som ändå flödar så. Han tog 700 hästar. Vad fan är det? How much weighs total dry weight? What's the dry weight on the engine? It's just over 100 kilos. We're standing here on the Advanced Indian Research Life Racing booth. Yeah. And we are standing and look at a really complex inline 4 combustion engine here. Can you tell a bit about what you're looking at? Yeah, so these are two companies, Advanced Engine Research and Life Racing, owned by Mike Lancaster. And the engine company produces bespoke engines for manufacturers and also privateers. So this engine was produced for Mazda and ran in the American IMSA series at the Daytona Prototype International series. And so this ran with Mazda in multiple years throughout a 5-year program. And so this engine is a 2-litre inline 4 direct injection petrol engine, and this produces over 700 horsepower for that series in endurance racing.
races. Really so nice. this won multiple races during the course of that, and the engine on the right, the V6, that's a nice piece. That was primarily designed for the FIA WEC series. Yeah. So in there, this series was a fuel flow limited formula where we were given a fuel flow limit, and so we designed a clean sheet engine around that. Yeah. And so that produces over 700 horsepower, also at 115 kilograms an hour. It's just so compact. It's a really compact design, because when you look at it compared to a standard OEM V6 engine, it's so bulky in comparison with these guys. Yeah, so one of the other things is obviously to get as light as possible, so we use special materials, and some things are 3D printed. We use precious metals for areas where we need high strength. And I also can believe that it's not a timing belt on here. It's a sprocket. It's all gear driven. There's no chains, just all gear driven. Bearings, I guess. This is a masterpiece. I can't stop looking at it. And we can say like all new details, like an aeroplane. One of the advantages we have is our sister company, Life Racing, does all of the electronics. So we are able to have our own bespoke code when required to do anything that our performance engineers want to do. And then we can sort of request that from our electronics team, and overnight, we'll have new code to test on the cars. But it also simplifies to have all the thing under one house, under one roof. But we can say like this: we'd really like to have one of those engines in our builds we have back in Sweden. We mainly do Volvo engines for our cars, but this is above the next level. So, send me an email and then we'll talk. Well, thank you for some information about the engines, and I hope you have a good day here at the exhibition. Thank you. Cool. I've tried to take